Det är inte lätt att vlogga med dig inte. Alltså, det är onsdag. Klockan är 6:30. Och vi har varit vakna sedan 4:30 tror jag. Så vi är lite täppt i näsan. Och i vanliga fall, alltså jag är så tacksam för det här alltså. Svea sover oftast 8 och vaknar 7, äter ungefär 1-2 gånger per natt. Och då ger Benny bara flaskan i sängen. Och sen sover hon vidare när hon har ätit upp liksom. Men hon vaknar för att hon är täppt i näsan. Jag var ute och körde lite drönare så här på morgonkvisten. Fuck. Skratta inte. Den här drönaren är ju jävligt bra när den funkar. Men den funkar inte så ofta. Nej. Som den ska. Nu funkar den verkligen inte. Den kände inte av någon kompass, sa den. Så tänkte jag att jag skulle köra hem den. Och så fick den frispel. Körde rakt emot vårat hus. Krasch. Kraschade rakt in i trädet och ramlade rakt ner i marken. Jag har köpt en ny kjol ifrån H&M som jag tyckte var lite nice så här till vardags. Vad är det för någonting? Kille. Kille? Kille. Nej, nej, det är en klocka. Det är pappa. Är det pappa det? Jaha. Vem är det? Hallå? Vem är det? Pappa. Ja, mamma. Jag har inte berättat för er att vi har nya familjemedlemmar. Det var en liten hönsfamilj som behövde ett nytt hem så att de fick flytta hem till oss. Frukosten är framdukad. Alltså ni behöver rakas ni, så fort det blir vår. Det ligger ett ägg där. Det roliga är att hönan har flyttat bort det här ägget 2 gånger ifrån sina egna ägg. Det här är ett låtsas ägg. Undrar om hon fattar. Kan höns flytta ägg för det första? Kolla här har vi ett värprede. Jag hoppas inte hon har lämnat sina ägg nu så att de börjar bli kalla. Och här inne i dasset har vi den nya lilla familjen. Tjenare! Har ni skitit ner så väldigt bara på någon dag? Och varför det ser ut så här just nu? Det är för att vi isolerade för vintern så att det inte skulle bli kallt för dem. De ska inte alltid bo isär utan det är bara nu i början när de ska få vänja sig med alla dofter och allting här liksom. Saken är att vi vill liksom inte stressa dem och släppa in nya höns och nya tuppar när de ligger på ägg för då kan de väl bli så stressade att nej! Ni är då för jävliga, va? Hörrni. Ni kände inte att det var ström på tråden eller? Nej. Och de är inne. Ah. Oh! Jävlar. Nu ska jag åka och hämta tapeter. Och jag har lite bråttom för att de ska komma ifrån Sunne kommun idag. Och få ett företagsmöte med oss. Det var inte lite kartonger det. Det är faktiskt en matta också. Nu kör vi hem. Fasiken. Jag måste ju stoppa i bältet. Annars kommer den här plinga hela vägen hem. Borsta dina tänder. Så vi är klar. Jag tror att jag ska försöka lämna tillbaka den där dörrmattan. Som jag köpte från Jysk för ett tag sedan. Fasiken, jag hittar ju alltid för mycket grejer ner på Jysk. Kolla den här. Fin. Slänger grejer, säljer grejer.
köper nya grejer. Jag är inne på granngården och köper lite pellets till fårigheter och lite kycklingmat till kommande eventuella kycklingar. Så skulle de komma kvart senare, för att nu är klockan ett och de skulle komma klockan ett egentligen, men de skulle komma kvart över istället. Jag får liksom hem nu. Mötet är klart och det var egentligen bara ett helt vanligt företagsmöte. De pratade om vårt företag och om det fanns någonting som de kunde göra för oss, om vi hade några frågor och sådär. Så det var trevligt. Nu ska jag ta och kika vad jag fick med mig hemifrån Sunnet för någonting. Jag kan ju visa vad jag köpte på just någonting. Vi har ju byggt veranda i år. Så jag köpte en ljuslykta till den. En kudde. Den här kanske också man kan ha i Selmas rum eller i vårt sovrum. Så att det är lite mera sängkläder till Selma. Och en filt. De här. Det här är en liten solcellslampa som man kan hänga upp i träden. Så jag köpte faktiskt bara 3 stycken såna här och tänkte jag kan testa om det blir något fint. Hejsan! Ja? Ja. Jag köpte ju den här hänghammock. Jag tänkte jag ska sätta den i Selmas rum. Så lägger vi någon filt här i och någon kudde. Hänger upp den i taket. Och så kan man ha den bara liksom en liten bit ovanför marken. Så det blir lite mys. Det tror jag blir bra. Och så här ser det ut i våran planteringshörna än så länge. Vi har ju bara börjat lite smått. Potatisen har börjat växa. Så att snart kan vi sätta ut dem här i en större kruka. Eller inte ut kanske, men sätta dem i en större kruka. Får pappa inte vara i fred på toa? Pappa, jag håller på och rensar för fullt inne på Selmas rum. Jag tänkte jag ska tvätta de här som jag köpte idag så att jag kan byta sängkläder i Selmas säng idag, för att de behöver verkligen bytas. Åh, det är sånt jäkla kaos överallt i hela huset nu. Jag ser så mycket fram emot att bara komma i ordning, och jag vill göra det innan sommaren så att man kan liksom ta det lugnt och inte behöva tänka på sånt här. Mm. Hej då, säger pappa. Hej då. Kram, kram. Får pappa en kram. Hej då. Samma. Tis. Ha så kul. Det är ni med. Hej, hej. Nice, nice. Tappa inte ungen. Hej då. Och nu vill Selma en kram. Åh. Puss, puss. Nu ska vi ha kul, tjejer. Så kul ska vi ha. Det blir kul. Det blir kul. Skaffa barn, sa de. Det blir kul, sa de. Hör du, räkan? Så här mysigt brukar vi göra när vi är själva. Kom, Thelma, till myshörnan. Vi ska mysa och leka här nu. Jo, jag tycker att det är så jäkla häftigt det här med språk och barn. Att två föräldrar kan prata två språk, att pappan pratar ett språk och mamma pratar ett språk, och barnet lär sig att förstå att det är två olika språk. Selma kollar ju en del på engelska barnprogram med engelska liksom ramsor och barnsånger och sådär. Tror ni att det är bra? Alltså, tror ni att det är bra för utvecklingen av att lära sig andra språk och lära sig engelska, eller tror ni att de bara blir liksom skapar lite kaos i hjärnan här när det är något helt andra ljud? Vad tror ni? It's the animal dance. Let's all stand up. Let's all stand up. And clap our hands. Look over there. Doing the animal dance. It's the animal dance. Let's all stand up. Let's all stand up. And move around. Ja. Klockan är alltså 7.
Och Svea somnar redan. Hon är trött idag hon. Jag tror att det har att göra med att hon sov dåligt i natt. Hon var så himla täppt i näsan så att... Men nu är klockan 7. Selma ska sova inom kort hon också. Du är fenomenal du Svea. Sov 7-7. Fasiken, jag klämde finnar igår. Det var typ ingenting, men jag är fasiken besatt av att klämma det absolut minsta som finns i mitt ansikte. Och så blir det så ut så här sen. Vi får barnvakt idag i 3 timmar. Antingen ska vi åka till Selmas spa, käka frukost. Men Svea, hörru. Dagens look. Samma kjol som igår. Linne, halsband, tröja, all black. Som vanligt. Nu ska vi åka och lämna barnen. Men alltså titta hur mycket det snöar. Är du nöjd nu? Är det farmor? Du sitter och suger på min frukost. Nej. Alltså, jag är förundrad. Förundrad? Varför äter man smörgås med ost och grejer när man är på hotell? Va? Smörgås är det bästa som finns. Hur käkar du då? Bacon, ägg, potatis. Varför käkar man lunch när man ska käka frukost? Äggröra. Asch. Vad föredrar ni? Min frulle eller Oscars frulle? Det luktar så himla gott här. Luktar det då? Det luktar lite klor ihop med en blod. Skulle vi kunna pyssla någonting med bordet? Jag vet inte hur mycket jag hinner med. Nu är vi på väg hem och vi har barnvakt en timme till. Vi åkte precis förbi en grill. De håller på. Det var en grill där. En grill, alltså man kunde köpa korv och grejer. Och så rev de den. Och nu har de byggt upp efter några år på samma ställe en ny grill. Ja. Och då berättar du. Det var någon gång som någon snubbe körde väl upp lite rattfull tror jag. Missade kurvan och körde rätt in i grillen. Så skyllde han på molgan. Alltså Alfons Sobergs låtsaskompis. Han sa att han var 1,30 hög med skägg ner till knäna och hade norsk brytning eller sånt. Var det han som hade kört? Ja, han som hade kört. Men jag tror han kom undan med. För polisen kunde inte bevisa att det inte var mogen han som hade kört. Är du inne på den här biolakursen eller? Nu är det bara 30 minuter kvar som återstår av barnpassningen. Så att vi ska... Jag ska dammsuga. Fixa lite här inne så långt vi hinner. Förmodligen inte så långt. Snögubbar han fick då. Hej! Hej! Hej på er då! De här blev det. Ja, ni ser nog inte så mycket nu, men så himla fina.
jag är klar för idag. Så blev det. Så himla, himla, himla gullig. Den heter grå konfetti. Och sen att det är lite guld här. Nu kommer våra vänner hit om en kvart. Vi ska käka lite tacos och lite tacomys och sådär. Jag glömde bort er. Det var så himla trevligt att få hit lite folk. Och nu är klockan snart 1 och vi ska gå och lägga oss. Nu ska jag ut och natta djuren. Jag ska göra i lite flaskor. Vi tar ju upp flaskor till Svea och ersättningsmaskinen varje kväll. Och det gör ju för att inte vi ska behöva springa i trappen och föra så mycket oväsen så att Selma vaknar. Så att ja, det är så är vi. Jag tror inte ni ser oss eller hör oss så bra. Men jag tänkte bara säga godnatt och tack för att ni tittade. Vi ses snart igen. Hej!